Vad heter du? Jag heter Eva Lindgren. Mm. Vad gör du på ABF Fyrbodal? Jag jobbar med att få igång film runt om i Sverige. Och sen jobbar jag med ungdomar och integration. Hur tänkte du när du skulle ha en dyslexigrupp med medieprojekt? Jag tänkte bara, vad spännande. För jag tror aldrig jag medvetet, eller varit medveten om det i alla fall, att jag har liksom umgås med någon som är dyslektiker. Så jag har aldrig fattat vad det innebär. Så jag tänkte att det skulle vara spännande och lite osäkert. Mm. Hur kändes det med en kursledare som var lite framåt, hade med sig taltjänst och så här? Jag tycker det är jättekul när folk kommer med nya saker. Sen var det nog lite väldigt mycket nytt för mig första gången. För det var mycket olika tankar och folk hade olika erfarenheter och olika förväntningar säkert också. Jag var ju mer så här, tänkte börja, vad ska vi ha hemsidan till? Typ, så. Och sen så var det mycket det här med, ja det var mycket nytt för mig också. Mm. Fick du en nytänkande? Ja, men den kom mer efterhand. I början tänkte jag så att alla tänker olika och kan väldigt olika och vill väldigt olika. Och någon tänkte så här, nej men Premiere Elements redigerar det. Nej, vilket skitprogram. Jag vill göra något annat. Jag tycker att alltså, jag lär mig mycket på det här också. Och jag hoppas, sen har jag också lärt mig att kanske att jobba med en grupp dyslektiker kanske är ännu mer individuellt än vad det är i en vanlig filmgrupp. Mm. Vad skulle du säga till en ny cirkelledare? Säger, hjälp, jag ska ha en dyslektiker. Vad skulle du säga till en cirkelledare? Som ska ha dyslektiker? Ja. Då skulle jag nog säga, träffa en dyslektiker innan och prata lite om vad du, hur du kan lägga upp det på bästa sätt. Så att det ska bli så bra som möjligt. Hur ska vi göra med de personer som är så tysta på cirkelledarkurser då? Som inte vågar säga någonting om sitt funktionsnedsättning. Alltså jag tror också att det ger saker tid och kanske verkligen ha ett lugnare tempo på en cirkel. Och där man verkligen försöker vänta in folk lite mer, för låta det vara lite tyst och se lite mer vad som händer. Mm. Kanske låta allt få ta mer tid. Mm. Tycker du att Fyrbodal är bra med dyslektiker i ABF? Alltså jag kan bara prata ut det för min lilla erfarenhet från den här cirkeln. Ja. Och då kände jag så här att ja, men jag kanske gjorde det för fort. Mm. Men alltså jag, det tänkte jag också att det var ju jättebra på sista gången vi hade cirkeln. Så pratade en av cirkeldeltagarna med mig. Och sa att Eva, det går lite för fort. Och då tänkte jag, gud vad viktigt det också är att de som går på cirkeln säger lite hur de vill ha det. Mm. Att man vågar ge och ta, tror jag. Ja. Det är viktigt. Jag känner, för alla vill ju lite egentligen att det ska bli något bra. Jag tyckte det var så spännande att träffa dig för att du var så kreativ och allting. Och du försökte hjälpa alla på sitt sätt. Ja, fast det är inte alltid man lyckas med det, för det går fort. Ja. Men vissa vill ha sakta och vissa vill ha fort. Mm. Men det är så i arbetslivet och i skolan och alltihopa. Mm. Det är det. Mm. Jag vill tacka dig, Eva. Tack så mycket själv. Trevligt.